Nu är vi ett steg närmare The Oasis. Vi ska kolla igenom HTC Vive Pro nu. Hej och välkomna till Linet. Idag är det förhoppningsvis release-dag till HTC Vive Pro som jag står med här. Vi har precis fått dem och jag har precis börjat leka med dem. Jag har inte hunnit testa dem än utan vi gör den här videon först. I den här videon så tänkte vi gå igenom vad du får med i paketet och den här fysiskt. Och en uppföljningsvideo som snart ska dyka upp kommer vi även testa headsetet och få utlåtande från en VR-expert. Men innan jag pratar mer om Vive kan vi prata lite om hela den här releasen. HTC Vive har ju funnits ett par år nu och den här ersätter inte HTC Vive-kittet utan endast headsetet. Så den här använder sig av de nuvarande sensorerna och kontrollerna. Du byter bara Linkbox, själva headsetet och anslutningarna. Vet inte hur det kommer se ut i framtiden med hela kit för denna. Men just nu så är det endast själva headsetet då som man byter ut. Väldigt bra att tänka på om du inte redan äger ett HTC Vive-kit. Och om man hoppar händelserna i förväg och lite snabbt pratar om vad det här är för headset så är det en ren och skär förbättring. De har i princip implementerat och förbättrat och satt på en audio strap kan man säga direkt från början. Så vi har ett väldigt mycket bättre huvudband än vad det första HTC Vive hade. Sedan så har även skärmarna fått en rejäl förbättring. Men i övrigt så är det fortfarande samma teknik som används för spårning och så vidare. Och det är ju bäst i branschen med bäst precision. Så största uppgraderingarna har skett i skärmarna, ergonomi och att vi numera har inbyggt ljud i grundmodellen. Kikar vi på vad som ingår och vad som inte ingår kan jag påpeka att min vattenflaska inte hänger med i paketet. Däremot får vi med den allra viktigaste grejen och det är putsduken för linserna så jag får en klar och fin upplevelse. Sedan så har vi strömadaptern till Linkboxen. En DP-kabel, det är DP till mini-DP. Mini-DPn in i Linkboxen och DPn in i datorn. Sedan så har vi en USB 3.0-kabel som även den går in i Linkboxen som vi hittar här. Till Linkboxen har vi också en liten pad här för att fästa den, till exempel under ett bord eller någonting, dubbelhäftande. Och här borta så har vi ett par små ersättare för dig som inte vill använda det inbyggda ljudet. Så det går att montera av själva ljudkåporna och så sätter man in den här pluggen då för att täcka hålet om du vill använda egna lurar. Så har vi själva headsetet här sedan, kommer färdigmonterat och klart. Och här längst bort så hade vi gärna sett att det låg en trådlös adapter, men den kommer inte lanseras riktigt än. Men vi har alltså stöd för trådlös adapter till den här. Och då är det en Intel WiGig-lösning som kör på 60 Hz-bandet som vi då kommer kunna få som ett officiellt tillbehör till den här modellen. Den skarpsynte såg nog att Linkboxen ser lite annorlunda ut. Vi har bara en ingång på ena sidan nu för tiden. Det är nämligen så att de två kablarna på det vanliga Viven har ersatts med en kabel på nya. Så det här är den enda kabeln då som går från headsetet till vår Linkbox. Bredvid här har vi knappen att sätta på den. Vänder vi på den så kan vi se här att vi har den tidigare nämnda strömadaptern, DPn eller mini-DPn och en USB. Det är de tre kablarna vi fick med då. Och den här kabeln går alltså till headsetet. Den här nya kabeln är exakt lika lång som den förra, dryga 5 meter alltså. Tar vi och kikar på själva headsetet istället så ser vi direkt två stora skillnader. Dels att vi har två kameror på fronten nu, men också att headsetet är blått. Inte alls lika blått som det har sett ut i promo-materialet utan nästan lite mer åt mörkblå lila hållet. Väldigt, väldigt stiligt IRL. Men i övrigt så är det fortfarande samma, de här små inbuktningarna för sensorerna och inga större skillnader. Däremot så har vi mycket större skillnader på själva konstruktionen. Som jag sa tidigare så har vi redan nu en typ av Deluxe Audio Strap installerad. Vi har alltså en solid båge som löper runt hela headsetet. Denna ska vara konstruerad för att avlasta vikten mycket bättre. Hela headsetet väger 555 gram men nu så fördelas de jämnt bak på och där fram. Testa det här lite snabbt och det känns väldigt, väldigt bekvämt att använda. Och här har vi alltså de inbyggda hörlurarna. Dessa har högupplöst spatial 3D-ljud inbyggt som ska vara väldigt bra. Vi har inte hunnit testa dem själva än. Nästa video får ni lite mer om det. Dessa går som sagt att ta loss. Och det går att byta ut, vilket vi kommer till senare. Fortsätter vi till baksidan så ser vi här en sån här one size fits all regulator. Så det bara helt enkelt spänner åt efter din huvudstorlek. Funkar väldigt, väldigt bra. På grund av att den här har kamerorna så att man kan se runt sig så behövs ju inte en flip. Så den har inte en sån här man bara flippar upp själva headsetet utan du plockar loss det eller låter du sitta kvar och använder kamerorna. Sedan så har vi också fått mycket bättre stoppning runt hela baken. Dels har vi då den här vanliga bågen, men om man kan ta upp den och kika in här
Då ser ni här att det är urgröpt för baksidan av huvudet. Funkar väldigt bra och väldigt jämn belastning får jag ändå säga. Ruskigt bra konstruktion, bara den korta tiden jag har prövat den nu. Vänder vi tillbaka den igen så går det även att justera själva huvudbandet här. Och det är ju mest för att justera höjden på själva headsetet sen när du har hållit på dig. Vissa har ju mer avlångt huvud och vissa har lite plattare, så kan du justera här där då. Men med den här bak själva huvudstorleken i tjocklek. Fortsätter vi lite runt här så ser vi att vi har kabeln. Den går ut här till vänster och så leds den då längs själva bandet in till headsetet. Jämfört med tidigare modell så är det ju en mycket smidigare lösning denna. Även om vi självklart ser fram emot att kunna använda den helt trådlös också. Övriga justeringar som vi kan göra, som vi även kunde göra i förra modellen, det är själva linserna och dess position och skjuta hela headsetet. Så på den här spaken här på högra sidan så kan vi rulla den för att justera linserna i sidled. Vilket man ser när man väl har på sig headsetet och håller på att finjustera för just din bredd mellan dina ögon. Och på andra sidan så har vi fortfarande av- och påstängningsknappen och den lilla knappen för att fälla in eller ut headsetet. Samma här, det är för att passa olika typer av ansikten. Så du kan fortfarande göra precis samma inställning som sist. Kikar vi närmare på hörlurarna kan vi börja med den vänstra. Vi ser här att det är en on-ear design, ganska enkel sådan. Den går att vicka i sidled för att passa många, men även upp och ner. Väldigt enkel att få att passa en själv, och som har testat hittills så ska nog inte vara några konstigheter för någon. På den här sidan här har vi också en volymkontroll. Vänder vi på hela faderullan, hoppar vi över till andra sidan, kan vi vika ut en sådan. På den här kåpan så har vi en mute-knapp. Den här styr de två mikrofonerna som är inbyggda. De har för övrigt aktiv noise cancelling och har ett par modes så att det är enkelt att prata med folk omkring dig även när du har på headsetet och så vidare. Så perfekt om du har folk omkring dig samtidigt som du pratar med folk online när du spelar. Hoppar vi till insidan av headsetet så ser vi att det ser sig ganska likt ut, men några förbättringar. Dels har vi det här nya materialet med annan stoppning. Denna jämfört med föregångaren sluter mycket bättre här nere vid näsan med hjälp av de här små flärparna. Väldigt behagliga gummiflärpar. Vi har testat flera stycken på kontoret och som mest har man märkt av minimalt läckage, men för de flesta har det varit helt becksvart. Så väldigt bra förbättring här som ökar inlevelsen. Sedan så har vi de beryktade linserna. Det är fortfarande samma modell som på den senare, men bakom dem så sitter nya skärmar. Fortfarande AMOLED, 3,5 tum, men mycket högre upplösning. Där föregångaren hade 1080 x 1200 pixlar per öga så har vi nu 1440 x 1600, vilket är 78% högre tror jag. Samtidigt får vi också 37% högre pixeltäthet, vilket rent krasst bara mycket bättre skärpa helt enkelt och detaljrikedom. Så en klar förbättring, också mer tungdrivet såklart för det är fler pixlar. Så sammanlagt då 2880 x 1600. Så det är en rejäl mängd med pixlar som ska drivas. I övrigt så har vi fortfarande 110 graders maximalt synfält och 90 Hz uppdateringsfrekvens. Men den här extra upplösningen kommer göra väldigt stor skillnad, vilket vi förhoppningsvis får höra mer om i nästa video. Tar vi och plockar loss det här huvudbandet så kan vi kika lite närmare på. Med ansiktsmasken borta så kommer vi åt panelen som täcker kablarna. Den sitter här och den är lite fidgety att plocka loss. Man får trycka in och lyfta samtidigt. Ska se om jag hittar rätt. Så med lite magi så lossar den hur enkelt som helst. Här under så kommer då den ensamma kabeln. Så vi kan plocka loss den och visa. Det är precis samma typ av kabel som vi har till linkboxen. Kanske lite svårt att se, men här inne sitter en USB-C. Med denna, om man använder en USB-C till 3,5 så går det att använda egna headset. Inte den smidigaste lösningen, men det går alltså att byta ut hörlurarna som är inbyggda redan. Men det bästa av allt med headsetet är att det ser väldigt cool ut när du använder det. Skämt åsido, det här var vår lite snabb genomgång av headsetet som sådant. Väldigt stabilt bygge, väldigt god ergonomi. Välkommet med både bättre bild och inbyggt ljud. Men vi har inte testat det än, vilket kommer i nästa video. Och då kommer vår VR-guru Johan Wahlberg att ställa sig i studion här och skjuta loss i sina favoritspel och säga vad han tycker om det nya headsetet. Men spontant så borde det här vara ett högintressant objekt för dig som redan är en invigd
Vive Fantast. Det här var Johan på Inet. Vi ses förhoppningsvis i nästa video, eller nästa. Ha det bra tills dess. Hej då!